Segertid 13,0. Björn Goop, han inleder V4-spelet och även avslutar den. Vilken insats! Ja, tack så mycket. Ja, nu syftar jag på hästen. Ja, det gjorde jag också. När du fick dödens, många trodde att det skulle bli ledningen, kanske. När du fick dödens, var det något som bekymrade dig? Ja, det är klart att det var ju nästan den sämsta positionen. Men han har tränat bra, känns fin. Och jag tycker han var nära att vinna då när han hoppade på upploppet senast på Axvall. Så att jag hade väl gott förtroende på honom, men att han gjorde på ett väldigt bra sätt. I din styrning såg du segersäker ut, dryga halvvarvet från mål, kändes det så också? Jag hade mycket att åka med, kände jag. Det är alltid svårt att veta hur mycket Magnus hade att åka med. När jag tryckte till honom 600 kvar så fick jag lite besked att jag hade nog rätt så bra chans att slå honom. Det var bara att inte göra bort sig och köra för tidigt så att de andra skulle komma in i matchen. Om vi tittar i den första V4-avdelningen, spets och slut på Aisha då? Ja, vad kul. Hon kom back nu. Hon hade lovat inför förra året men hade problem med sin hals och fick operera. Och nu funkar det bra, så det var skönt att hon gjorde en bra comeback. Hur tycker du annars det flyter på i stallet? Jag tycker det går bra. Vi kämpar på. Stenhårt, duktig personal, jobbar otroligt hårt och bra. Så att, vi har ett kul, glatt gäng, så det funkar bra. Du har häst i Storchampionatet på söndag. Vad tror du om chanserna där? Ett Carmen Thoma? Ja, hon är på väg uppåt i formen, men att slå Viola Silas är svårt. Får jag försöka i alla fall. Stort lycka till. Tack.